1386 eller 1365. Vi ser en graf här. Det står potensfunktion. Vi skulle leta efter C och A. Så I är lika med C multiplicerar med A upphöjt, eller X upphöjt till A. Det var tvärtom. Det är potensfunktion. Nu behöver vi dessa två punkter. Så har vi 1 och det här är 10. Det måste vara 20 där. Och den andra är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så har vi 8 och 20, 30, 40. Då så. Så vi kan använda först den här punkten. Så har vi 20 är lika med C multiplicerar med X. Som är 1 upphöjt till A. Så det spelar ingen roll vad det är A. Då är det C är lika med 20. Då har vi hittat redan C. Ska vi bara leta efter A. Så har vi I. Som är 20 multiplicerar med X upphöjt till A. Så har vi I. Vi kan använda den här punkten. Här har vi 40 är lika med 20 multiplicerar med X. X är 8 upphöjt till A. Så om vi dividerar det med 20, dividerar det med 20, så har vi 2. 2. Eller hur? Upphöjt till 2. Eller den här är 1, så har vi 8 upphöjt till A. Det finns två sätt som ni kan göra här, som ni kan göra på det här sättet. 8 är 2 upphöjt till 3 upphöjt till A och det är 2. Det betyder 2, om vi fortsätter här, 2 upphöjt till 1 är lika med 2 upphöjt till 3A. Så har vi, om jag kan göra här uppe då, så har vi 1 är lika med 3A. Det vill säga om vi dividerar båda led med 3, så har vi A är lika med en tredjedel. Så har vi hittat det redan. Eller kan man göra? Jag tror man kan göra med logaritmen också. Så har vi log av 2 är lika med log av 8 upphöjt till A. Så vi tar ner den. Så A log av 8. Sen log av 2. Så dividerar vi båda led med log av 8, log av 2. Så har vi A är lika med log av 2. Oj. Log, aha, precis. Den här är log av 8. Förlåt. Log av 2 dividerat med log av 8. Så fick jag 0,333. Det är samma sak som en tredjedel.